Om ni ser den där lilla pixeln där borta så är det Monas helikopter. Eller en väldigt stor fluga. Kolla också lite här på displayen. Någon på bilden. Där, kolla också lite här. Men, måste jag blixta? Nu, det ser så här. Där, nu funkar det. Dubbeldäckare på 1,20 spänn vid. Ganska hyggligt stor, eftersom man flyger på andra änden hallen. Ja, häftiga effekter vart med lamporna när man gör så här. Nej, fan. Tänk varför. Nu är experimentfabriken igång igen. En Citabria vart en dubbeldäckare. Och så kör tejp. Jag tror vi får lite redigering på den här filmen. Ja. Retuschering. Sluta bråka! Jag tror inte den där vingen kommer sitta fast något bra, men det är en prototyp. Det är prototyp. Jaha. Jag flyger. Ja. Ska jag kasta? Oh, vänta, vänta. Den sitter inte riktigt bra. Nej, den ena vingen ligger väl i annan anfallsvinkel, det är därför. Det kan inte göra lort. Flyg nu! Vänta! Ta bort den där ringen då. Vad så fan? Ta hit den där till. Jag måste ha tejpen, jag vill ha tejpbit. Mona har tejpat bra. Jag får...